Första slutspelsmatchen spelar. Jakob, först och främst, hur var det att spela igår? Det var jäkligt häftigt. Jag tyckte det var grym inramning och så var det skönt att vi kunde ha en grymt bra start på serien. Och ni backar fick hjälpa Johan Mattsson att hålla nollan. Vad stack ut tycker du från backsidan igår? Nej, men jag tycker att vi håller rätt så rent. Liksom Mattan tog första skottet så kunde vi ta bort returen eller så. Sen när vi kanske gick bort oss lite eller så var Mattan där för oss. Så jag tyckte att han var grym igår. Första matchen spelar då, tonen är lite satt. Hur tror du att den här matchserien kommer att fortlöpa nu? Nej, men jag tror den kommer vara, alltså den är stenhård. De jobbar stenhårt och vi försöker också jobba hårt, så att det kommer bli, det är lite som ett krig där ute. Din egen insats då, hur skulle du betygsätta den? Ja, men helt okej. Jag täckte några skott och ja, men helt okej tycker jag ändå. Och vilket sätt vill du steppa upp då? Det låter som att du inte är 100% nöjd. Nej, men jag känner att jag kan bidra lite till offensivt, men jag försöker ändå sätta defensiven först. Det var ganska skönt att städa undan en puck på mållinjen, gissar jag. Ja, jo, det var ju, han kom ju förbi mig, så Mattan tog ju första som jag sa innan och så fick vi ta bort returen. Sist då, ner till Malmö imorgon, vad förväntar du dig att starten kommer vara där? Jag tror inte vi kommer få lika många lägen lite gratis som vi kanske fick här, utan de kommer nog vara ännu lite hårdare och jag tror det kommer steppas upp lite till också. Så att det gäller att vi är på tårna.